Jag ska skriva det här i grundpotensform, så då skriver jag lika med och så tar jag 2,5 här. 2,5, jag skriver alltså de här siffrorna som inte är nollor med ett decimalkomma efter första siffran, gånger 10 upphöjt till, och så tittar jag hur många nollor är det före första siffran. Jo, det är två stycken. Då blir det minus 2 här.